Så här i vintermörkret så är det lätt att glömma bort att det faktiskt finns en period under året då solen är uppe under större delen av dygnet. För att påminna er om detta så ska vi nu bjuda er på en timmes sommarsköj. Det är en fullmatad föreställning med sång, musik och sketcher som spelades in i somras på Liseberg. Medverkande är bland andra Stefan Ljungqvist, Laila Westersund och Bo Magnett. Det är dags att träna skrattmusklerna alltså i sommarsköj. Ska du ge mig en 50-lapp för det? Och en ny, som ny. Du blir kapten, jag lovar du ska komma och vaktmästare här ute på dansen sen. Ifall du köper det. 50 kronor får du ge mig. Det gamle Evert, vi är på väg nu. Det var ett tag sen vi såg varandra. Men vill ni läsa om gamla tider? Ge mig 20 så får ni hem ett veckotidning. Vad säger ni? Ska vi slå till på en undra? Vem fan har klippt dig? Så ska det tas! Verkligen mer? Normala kvällar brukar vi få en varm, spontan applåd. Ja, men det är jättebra. Jajamensan. Nu är det sen. Ja. Nu har vi hela kistan på plats och nu kan ni köparna ge ett, ni vet vad bra det där var innan. Vad får jag för hela kistan som är? Får jag 200? Får jag 200? Jag är fullständigt chockade. 150 då? En hundra. En hundring. 50 då? Jajamän, det var det ena 50. 100 sa du, ja då säger du 150. 200, 250, 300, 400, 500, 600, nickar fortfarande. 7 är du med? 600 kronor. 600? 600. Jag vill låta den gå bort för 600 kristaller. Första, andra. Först. Nu ska vi se vad han har hittat. Varsågoda. Publiken och vi har det bra tillsammans, håller igång i vår salong. Det bästa sättet att bli glad är här hos oss, för vet du vad? Vi passar ihop, vi känner det rätt. För skratt och skoj i livet, vet hur vi ska få oss en härlig dag. Visst kan solen gå i morgon, men vad gör en droppe regn? Det är ingenting som stör den som är på gott humör. Även vardagen får färg när man går på Liseberg, för att få sin skratt i återbäring. Som förklaring bjuder vi på rätt och sätt. Här är det Stefan och Bo, Laila och Mats och Palm som lagar maten, dukar vårt bord, bjuder er varsågod. Kom och ta för er nu publik, smaka på av vår komik. Livet blir som julmusik. Vi passar ihop. Grabbar, vet ni varför den svenska kvinnan aldrig blinkar under förspelet? Nej. Hon hinner inte. Men det är Leila. Ja. Vet du varför tuppen blundar när han går? Nej. Han vill visa att han kan det utantill. Men det är Leila, här är en allvarlig sak. Ja. Vet du varför man absolut inte på några villkorsvis får skaka en Göteborgsposten? Nej. Därför då kan Göteborgskamraterna ramla ur. Leila. Leila. Vet du varför svenska fruntimmer alltid har datum i vigselringen? Nej. Bäst före. Ja men grabbar, då är jag ju faktiskt tidlös. Just precis. Jo, det var
var en käring och hade hört en väldigt fin bete på Melodiradion som heter Trånande läppar. Nej, men, och hon sprang ner till bilaffären på hörna för hon skulle köpa den skivan. Men den var slutsåld. Och då säger expediten att vi får gå. Vi skiter i den, Laila. Vi tapsar istället. Kom och ta för er nu, publik. Smaka på av vår komik. Livet blir som julmusik. Vi passar ihop. Det stora varuhuset då. Jag tror med den och in där på skivavdelningen undrar då, har ni Trånande läppar? Nej, den är så populär, han vet att den är slutsåld. Och han såg ju i expediten hur hysterisk kärringen var. Så han gav henne telefonnumret upp till grammofonbolaget i Stockholm som heter Rekord. Och kärringen tog lappen då och sprang hem då och knappade in det här telefonnumret. Och i Stockholm svarade en manlig röst, Rekord. Jo, jag undrar, så kärringen, har ni Trånande läppar? Nej, sa han, men jag har snopp som är 19 centimeter. Men herregud, sa kärringen, är inte detta Rekord? Det vet jag inte, sa han, jag har aldrig tävlat med han. Lite allsång nu så folk kommer igång här. På riktigt kända beta. Ta och hämta en strutsklubba så du kan vara med här. Och du tar Jesusknäpparen. Och du, ta prostatasynten istället här nu. Nu ska vi sjunga allsång på gamla kända beta. Sådana som folk känner igen. Jajamän. Har vi... Det är inte säkert att ni kan versen. Men refrängen när den kommer, då kommer det ta i sig. Sätt er ordentligt nu. Sjunk ner med röva så ni får stöd och så här. Nu ska vi sjunga allsång. Är ni med oss? Får jag presentera knallepojkarna? Stora blå. Ja. Då drar vi igång då. Vad tänker du börja med då? Vi tar den här sommarvalsen, du vet, den kan ju alla. Den tar vi. 1, 2, 3. 1, 2, 3 med bra. Ja. Så. Sommaren kommer långsamt i väster, dragande som en god gammal häst. Göken vi brukar kalla för bäster, på annonserar vid sommarns fest. Nu kom väl då! Kom lilla vän, ge mig en kyss. Snart ska jag kasta ankar och fara till sjöss. Virbla med mig i valsen en enda stygg gång, eller har du nageltrång? Ja! Det verkar som inte kunde den. Vi tar en annan, vi hänger inte upp oss på det. Vi tar en annan. Ja, vi tar den här sommarvalsen ut, den kan ju alla. Den tar vi. Hej med pojka, 1, 2, 3. Vi hänger inte upp oss, kom igen bara. Nu då. Vinden den leker i viken, över oss vinglar en grå tru. Snipan är blank som ett smycke i sjön, grannarna spejar i lön. Nu kommer då. Kom ska vi segla, segla ut i det blå, böljande skummande havet. Jag håller båten när du kliver på. Vilken tur att vi är två. De kunde jävlar inte den heller. Jag har aldrig varit med om förut. Det kanske är jag. Var kommer ifrån? Det kanske är västkustare. Vi tar den här sommarvalsen ut. Där, då var det lättare. 1, 2, 3. Nu då. Vi tar den här. Visst är det härligt med sommar och sol. Kaffe med dopp i version. Bra! Ta sig en halva och luta sin stol bakåt och klappa sin son. Kom igen då! Hör du lilla gusse? Hör du på syrsan åt far? Nu vet att gubben han börjar bli gammal. Spring och hämta snus! Det
Det är ju inte konstigt att lägga ner teatern i den här stan. Vi kan ju inte nåt. Aldrig var en bön och liknande. Det kanske är valser inte kan. Vi tar en fokstrott. Vi tar en fokstrott. Vad tänker du på? Ja, vi tar den där sommarfokstrotten. Bra. En, två, tre, fyra. Den här kan vi, lugn bara. Återgrir en dag. Man undrar så, vad ska man hitta på? Jo, man tar cykeln och hår. Om det regnar, det gör lite. Man köper krokar, lina och en burk full med mask. Är tillbaks på en kvart och man är rask. Ja! Jag har aldrig varit med om något liknande. De kan inte något. Va? Inte någon. Vi tar kärlet, den kan vi alla. Vi får ge dem en sista chans, det är verkligt. Är det modigt? Sommarkärlet, den kan ju alla. Vi tar sommarkärlet. Ja. Den kan vi. Ja, vi tar den. Sista chansen då. En, två, tre, fyra. Den här kan vi då. Är vi då? Kärlek står i sin kommod som jag skänker bort så god. Har man lovat håller man sitt ord. Nu kommer då! Du ska få min gamla tötta när jag dör. Du ska få när jag dör. För där uppe hos Marika får man picka i. Ja. Jag säger bara en sak. Kan ni bara såna betar och kan det fan med kvitta. Det tycker jag också. Då kan det fan med kvitta. Ja, vet du, jag tror att det fattas trummor. Det var trummor i alltså. Stora trummor. Stefan! Det var trummor i alltså. Lyckat det kan bli. Vem kunde tro något sånt kan ske. När som inlagd här om veckan för mitt åderbrock jag blev. Det var fullbelagt på sjukhuset. Låg folk redan på barn. Men jag hade tur och fick en säng på jul i korridorn. Jag blev granne med småsur rätt seniler gammal tant som vart inlagd för sitt nageltrång. Hon tjöta om sådant. Doktorn kom och satte på min fot ett kryss vid högertån. Och sa snart ska ni få sova. Och så sprang han därifrån. Med en spruta ut i baken min. Jag somnade som en stock. Och sen minns jag inget mer. För jag väcktes av en tjock liten sköterska som linda höger foten min så grant och sa: snart så kommer färdtjänsten och hämta lilla tant. Men istället för att köra hem, de for till Långedrag. Vid en stor fin villa med min krycka stod snart lilla jag. Ut på trappen kom en kar och sa: är gumman redan klar? Han var stilig, men med gråstar såg han inte vem jag var. Visst är det ett herrans under, jag som änka vart förut. Så jag tänkte, att för fasen, ta nu för dig lilla Rut. Han är pigg och rask i sänga och för åldern riktigt kry. Och han prisade doktorn för att hans käring blev som ny. Men visst tänker jag ibland på förra frua, hon som nu sitter vilsen i min lägenhet på Drottninggatan 7. Som ett offer för den sjukvård som har huvudet på skaft. Opererat för ett åderbrock och aldrig någonsin haft.
Men om man ska bry sig om sånt där, man blir väl ledsen jämt. Man får finna sig i det som själva ödet har bestämt. Tacka vet jag våran sjukhusröra som en kar med gett. Och vad gör ett litet åderbrock när blodet svallar hett? Helskot har jag hamnat. Jag gick ju på grönt. Det är klart som det döftar här kan jag tro att den har hamnat på rött. Är det ingen utår som har sett min käring Alma? Hon sprang iväg här före mig. Jag har storlänets minsta käring och är så liten så hon kan till och med stå raklång och knyta skorna. Den ger mig en slängkyst och ser ut som när den bovlar. Vi har varit i Danmark och hämtat lite mat. Men du ger mig ett handtag i näva så jag kommer upp där. Och vi har varit i Danmark. Har varit och varit när vi trodde att vi var där då. Du vill redan varit där. Jag har handlat som täskfri. Har du provat det? Ja, jag frågade en dansk vad det betyder. Täsk betyder väska, sa han. Det betyder alltså att vätska är fri. Den betalar bara för alkoholen. Det är därför det är så billigt. Och jag åkte med Stena Line. Jädrar vad vi körde. Vi hann inte in i baren förrän vi hade vänt. Oj, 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 vilka svallbågor. Vi gick upp, jag och grannen, vi gick upp på rännet och tittade bakom båten. Vi körde så fort, sen såg nästan bötten efter båten. Ja. Där ute i skärgården, förstår ni, där blev sådana svallvågor så folk som låg och badade. De flög långt upp bland Stena på land. Det är därför båten heter Stena. Ja, den finns dokumenterad redan i Bibeln. Ja, det är säkert. Du har inte läst det. Känner ni till den boka? Jag har inte läst den, men ni vet vad det är för den här boken talar om. Ja. Jo, men när Moses, han var på väg hemifrån Egypten med sitt folk. Då skulle han passera döda havet innan han kom fram till Kanaans land. När han kommer fram, då var vattnet borta. Ja, de kunde gå tagskodda över. Folk undrar än idag hur gödsen han det kunde gå till. Det är inte så konstigt, Stena. Du var klart passerat precis före. Oj, ja, men... Jo, vi har med oss grannen här också, grannen Gustav och hans käring Greta och så deras pojk Evert, han är 37 år och ungkar. Ja, vi fick bara 4 köjplatser för Gustav hade beställt barnbiljett till pojken. Oj, där är det trångt i en sån hytt. Har du varit inne i en sån hytt? Jösses vad trångt det var. Käringarna fick ligga där uppe och vi gubbar där nere då. Gustav han sörv ihop med pojken och det blev trångt för det var riktigt fetlagda bägge två för sig. Mitt i natta vaknade jag. Då började Gustav ria. Flytta på den pojken, jag måste upp till Greta. Men vad sa du där uppe och göra, sa pojken. Jo, jag måste upp till Greta. Jag har som fart på en sån. Sån här har han inte varit sedan 63, sa han. Ja, men lugna ner dig, sa pojken. Det är ju min du höll i. Oj. Jösses var det, har du tänkt på det att ni sa att det skulle bli lättare när vi hade kommit med i EU, inte fan har jag märkt. De säger att den får alkoholskador utav öl, jag får bara ont i ryggen. Sen på morgonen så lägger Gustav duscha, förstår du, det var det ändå trångare i duschen, jösses. Vi fick ta 4 skohorn när vi hade bänt in Gustav i duschen. Och när han väl kom in och vi hade stängt dörren, då blev det så trångt så vattnet kom inte förbi Gustav. Han höll på att drunkna, ja. Jo, men efter en halvtimme gick jag in och tittade och öppnade jag dörren, förstod det, räddade livet på honom. Jag fick 2 kubikmeter vatten över mig. Min lilla käring Alma, hon stod i dörrhörlet, hon skulle precis gå ut, förstår du. Hon fick en svallvåg i räva så hon flöt långt bort i korridoren. Jag fick göra som han Leonardo DiCaprio, känner du till honom? Han är Titanic.
Jag slängde mig ut och krålade i kapp kärringen och fick tag i sjalen. Tre däck längre ner fick jag när förtöjde det trappräcke det. Då kom kapten och Ria var förbannad. Så vad håller ni på med här? Varför är det här så vått, sa han. Och det var då det blev så dumt när jag sa att det var vattnet som gick. På henne, sa han. Nej, sa jag, på Gustav. Då blir det ändå dummare. Ja, jag har fått så ont i ryggen på denna resa för Alma, alltså min lilla käring, och älskar såna enarmade banditer. Men hon når inte upp till spaken, utan jag får lyftarna hela tiden. Och lyfter jag upp käringen så tar hon tag i spaken, sen släpper jag, då får hon i backen med en smäll och drar spaken med sig. Och när hon vinner då är hon den sanna bilden av devalvering, där blir kronras i huvudet på käringen. Jag älskar såna banditer. Ena natt, förstår du, då vaknar jag klockan 3 på natten. Då sätter käringen gränsle över mig och rycker i spaken som hur orkar. Men då blir jag förbannad och tänkte, nu ska jag säga Athena en gång för alla. Men vad fan gör du när den har hela käften fulla av en kronor? Oj. Är det ingen som har sett mig, Alma? Och jag räddar om när, förstår du, för hon har haft ett besvärligt i själva livet på sistone. Ja, inte själva livet alltså. Snarare under livet, kan man säga. Hon har haft ett så besvärligt med själva karusellen, om man säger så. Och jag menar, så vi fick gå med henne till en sån där gynkolog, känner ni det? Och vi gick till en gynkolog, ja. Det konstiga var att hon hade bara symptom när det regnade. Så han sa, vi kan inte göra något åt detta idag, det är så fint väder, sa han. Vi får komma en dag när det regnar då, sa han. Det gjorde vi. Vi gick dit en dag när Oskar regnade. Han tog min lilla Alma och ställde upp henne på ett bord där. Och så körde han under sina händer och undersökte lite under kjolen och grejerna en stund. Sen fällde han ner kjolen och ställde ner tanta på golvet. Nu kan du prova, sa han. Hon började gå fram och tillbaka. Helt besvärsfri. Men vad doktorn gjort, sa han. Det är helt borta. Vad doktorn gjort, förlåt. Nja, sa doktorn. Inget särskilt. Jag har bara vekat ner stövelskafterna. In i stan och träffa en god liten tös. Och när jag kör iväg från gården, då kör jag en kärra med klös. När de ser mig på stan, när de ser mig på stan, blir jag kärn hela dagen, blir jag kärn hela dagen. Det finns fruntimmer där, det finns fruntimmer där, som vill åka med mig i min gamla kärra. Alla vill ju åka i min nepa traktor, för då blir det hålligång. Jag får kyssa töser i min nepa traktor, och sen så kör vi natten lång. Jag luktar gödsel, men det bryr sig fruntimmera inte om. Och jag har tru, den är full med snus, och ändå får jag kyssa dem. I min brummande skarv, i min brummande skarv, bjuder jag på en korv, bjuder jag på en korv. För en korv ska de ha, för en korv ska de ha, när de åker med mig i min gamla kärra. Alla vill ju åka i min nepa traktor, för då blir det hålligång. Sen så kör vi natten lång. Lennart! Och sen så
så åker vi hem. Ja, sen så åker vi hem. Och sätter gasen i kläm. Han sätter gasen i kläm. Och det går som en hem. Ja, det går som en hem. För jag har trimmat upp den så den gör 45. Så den gör 45. Alla vill ju åka i min EPA-traktor. Jag töser i min EPA-traktor. Och sen så kör vi natten lång. Och sen så kör vi natten lång. Ja. Vegan. Militant vegan. Militant och militant. Millilady skulle jag väl snarast vilja kalla det. Jag är medlem i någonting som heter Ivryl. Ivryl, det står för Inner Wheel Rotary Eden Lions Ladies. Jag är medlem i en revolutionär utbrytargrupp som värnar om djurens rätt i samhället. Och framförallt djurens rätt att få behålla sin egen päls. Ja, ni undrar förstås över den här gamla trasan, men herregud, de djuren var ju redan döda när jag köpte den. Så. Ja, eller köpte och köpte förresten. Jag har fått den av min man. Axel heter han. Han är vd på Skan. De säger att det går att 370 minkar för att sy en normal stor minkkappa, men herregud, kan de inte föda upp större minkar då? Så hade det ju inte gått åt så många. Och sen det här bråket med att släppa ut minkar. Tänk att det förstår jag ingenting i den debatten. Minkar har man väl släppt ut i alla tider. Jag har släppt ut min både här och där. Mest här kanske. Ja, igår så hade vi möte i revolutionära rådet. Vi skulle lära oss att blanda molotov cocktails. Det var distriktets militanta tant, tant Ebba Grönstedt von Sirén, som var en väldigt arg tant. Tänk, hon hade inte talat i mer än ett par minuter, tror jag, så fick hon slänga av sig sin päls. Och när hon hade visat hur man blandar molotov cocktails, då fick vi öva i grupp. Jo. Men redan efter 10 minuter så var vi så påverkade så vi knappt kunde hålla med ett glaset. Jag ändå följde vi receptet så noga. Alltså, en bra molotovare ska innehålla 2 delar Smirnoff, 2 delar konjak, 1 del champagne och 4 delar hembränt. Personligen så tror jag att vi tog lite mycket champagne faktiskt. Det gjorde vi. Som vegan så har jag ju också fått lära mig hur viktigt det är vad man äter och hur man lever. Alltså, ta en sån sak som äktenskapet. Min man, Axel heter han. Han är väl sådär lång någonting kanske. Ja, ungefär som den där söta människan som står bakom staketet där borta. Ja. Han står väl? Ja. Ja, nu ska det inte bli några missförstånd här. Det här är alltså ingen fikus, det är en palm. Alltså, min man Axel var det, ja. Alltså, vårt sexliv är det verkligen inte mycket mer längre. Nej. Och ändå har jag låtit Axel prova på mina östrogentabletter. Men när det ska till så blir det mest som en axelryckning. Sen läste jag en sån här sexrådgivningsspalt, förstår du flickor, att man ska smörja in varandra med erotiska oljor. Och så ska man duscha ihop för att öka den sexuella aptiten. Ja, nu har ju inte vi någon dusch hemma, men vi har ett sittbadkar, det har vi. Ja. Och hur tror ni det slutar? Jo, Axel han är på att drunkna den drömmen. Ja. Han tar ju sån plats till lilla livet. Ja, sen skulle vi då smörja in oss med de här oljorna. Hur jag tackar, ja. Men sen när jag skulle krama Axel, då får han iväg som en olja. Ja. Då får han iväg som en oljad blixt över kakelgolvet där.
Och då gick det inte bättre än att när jag skulle försöka fånga honom så halkade jag så dansade jag hamnade i spagat och fastnade som en sugkopp. Det såg då så roligt ut. Tänk, Axel han fick skjuta mig ända bort till golvbrunnen innan jag lossnade. Men herregud, här står jag och pratar som om jag inte hade annat för mig. Jag har flickorna med mig här bakom, förstår ni? Ett litet ögonblick bara. Flickor! Och nu så ska vi visa publiken hur man håller kroppen ung och spänstig. Mina herrar, möt den nya tidens kvinns. Vi är gräddarna av eliten ut i denna vår provins. Förebilder har vi blivit i vår tids romaner. Vi är slankare än Tarsans långa repliader. Alla undrar naturligtvis hur det går till att bli tunnare om midjan än en liljepistill. Ännu har vi inte läckt någonting till veckopressen. Låt för eders skull vi lättar här på sekretessen. Hur får man kroppen att bli intressant när det av flickan har blivit en tant? Jo, vi klarar vårat beting galant. Ät som en höna och skit som en elefant. Sig på havre eller vetekli, men vi avstår sånt åt gnäggarna på styteri. Visst kan råkost vara bra, vi läste kostaviser, men man blir ju som en spärrballong och bara fiser. Herrar i blicken får något bekant, slukar och strägglande vesan. Hur kan man bli så extravagant? Jo, ät som en höna och skit som en elefant. Nej, jag kan inte. På länderna, på händerna, jag tittar på vår gräs. Ta en titt innan korsetten spricker och det säger krasch. Vi tar ett varvlopp under täcket för att hålla stilen. Och med gördeldäck vi ligger alltid rätt i filen. Efter detta så har vi kanske sått ett frö som vi låter. Kära herrar, vill ni bilda kö? Ska det vara något så ska det vara röda rosor. Så de passar allra bäst ihop med svarta rosor. Många vän bjudit en extra slapp för att få tips till sin egen tant. Hur ska hon bli vår bunds förvant? Jo, ät som en höna och skit som en elefant. Ja, det är ingen idé. Jag har ju försökt en gång. Vänta, Linda. Thank you.
Jag ska leverera korv och öl till dansbanan här i närheten. Det är en orkester som har beställt. Hasse Stevens Majnas eller vad de heter. Är det någon som vet vad det är någonstans? Ja. Jag har en följesedel där du måste skriva på, vet du. Jag kan bevisa att det är levererat. Du kan hålla den lugnt i knä så tar jag tillbaka den sen. Ja, dansbanan ja. Nu för tiden så kör ju folk bil lika illa som de dansar. Det är fotgängare och det är cyklister som kör som självmordspiloter och spårvagnsjävlar som tror att de har förstörsrätt bara för att de inte kan svänga. Och bilister som förmodligen har fått sina körkort per postorder. Inte någon visar hänsyn alls till oss yrkeschaufförer. Ta bara den fan som jag mötte på Hisingen i förra veckan. En idiot i en BMW som förmodligen hade en tegelsten på gasen. Och där kommer jag lugnt åkande i min F10, va? 360 hästkrafter. Jag såg ju med en gång, va? Att vi inte skulle kunna mötas där, det var för trångt. Och han hade ju full sula. Vad fick han göra? Jo, han fick dra hela sidan i stenmuren och jävlar vad det bråka! Och sen får han ut och börja gapa och skälla på mig i en hel kvart höll han på. Jo, sen rörerna på han. Men till slut så var han ju tvungen att andas också och då passade jag på. Då sa jag så här att du, vem fan har klippt dig? Så ska han andas! Eller ta bara på vägen hit. Ljusen här borta vid Järntorget hade pajat. Det var total kaos. Det var trafikkanter av alla slag. Bland annat kärringar med barnvagnar och så dessa jävla ungjävlar som kör skateboard och rollerblades och inlines och allt vad de heter. Rullskridskor alltså. Ja. Och det var ju totalstopp, va? Och mitt i skiten där så står det lite polisnärta och vevar med armarna och rör till ett ännu jävligare. Men så småningom så gled jag ju upp bredvid den där, va? Vi var ner ruta och lutade mig ut och så sa jag, du, vet ju mamma om att du står här mitt i gatan alldeles ensam? Så ska han tas! Ja. Eller fotgängare, va? Smaka på det ordet. Fotgängare, förstår man ju vad de har i huvudet. Varken ser eller hör döva och blinda. Kliva rätt ut i gatan bara, utan att se sig för. Har de då en barnvagn så skickar de den helst för också. Ja, hur många liv har man inte räddat varenda gång man har satt sig upp i hytten där. Ser man sig inte noga för så har man en sån där sittandes i grillen. Ja, förresten, där kan de gott sitta. Så ska de tas! Och liftare står ju överallt och tjatar med tummen. Jag tar aldrig upp liftare, det kan bli så dumt. Polan Jonte, han kör en av Sveriges Radios stora lastbilar. Det står Sveriges Radio Television ut med hela sidan där, SVT. Och han var ute och körde en kväll, va? Plockade upp en snäcka. Och då åker där, va? Och han tittar på honom och han blev ju intresserad. Hennes stymde han till honom och säger så. Och till slut då så pallade jag inte dragkedja för trycket utan hela kardanaxeln får ut där, va? Och han var ju jäkligt generad, va? Man tyckte han fanns här bra, han fanns här bra. Och han sa till fjällan, du får göra vad du vill nu då. Vad gör den lilla människan? Jo, hon böjer sig framåt. Ta den försiktigt mellan tummen och pekfingret och säg blygt. Jag ska be på hälsa hem till mamma i Norrköping. Vad ska vi få, ja? Ja, det är bra. Du kan ta den här som minne, vet du, den här kopian här, vet du. Tack ska du ha, kompis. Ja, nu ska bara ta sig förbi Korsvägen också. Det är också ett jäkla hål, ha? Korsvägen. Ni vet Bertil, han som kör en F12 ner på Åske. Den här stora, kraftiga biten, en riktig bit. Han har något mindre än mig, ja. Han blev påkörd av en liten sketen Fiat i Korsvägen där, i natt alltså. Ha? Och vad händer? Jo, ut ur den där lilla Fiaten klev då en kar, en feminin typ och började salma. Och kära hjärtanes, då gick detta till att titta? Förlåt, den är alldeles skrynklig, var inte skråma på lastbilen. Och kära hjärtanes, hur ska jag kunna förklara detta nu då för försäkringsbolaget? Men då ledsna Bertil, då tog han i. Tog du köss med rava? Då vänder sig den här lilla kråka till kompisen som fortfarande satt kvar i Fiaten. Och så ropar han till honom, Inge, han vill göra upp i godo. Ladies and gentlemen,
meine Damen und Herren, mesdames et messieurs, mina damer och herrar. Det är en stor ära för Liselandsteatern att som första scen i Sverige få presentera direkt ifrån Napoli den fantastiska, oefterhärdliga, sensationella cirkusfamiljen The Flying Gardinos! Menacing the Renner Show, The Whistling Dreams! Damer och herrar, för första gången på scen i Sverige, här kommer de, Gina Maria! Luigi! Ladies and gentlemen, our first number tonight will be a little melody, a gypsy melody. And we are going to do this from the very bottom of our heart. Olé! Feed a little bird, feed. Capote! And now, ladies and gentlemen, for your entertainment, Gina Maria and Enzo will play for you on the Frozen Lampichok. Ladies and gentlemen, the cuckoo waltz. Bitte mit Lammenkühlen. Vamos a tocar la chuleta de cordero, hijo. Sí, mamá. Ah, qué guapetón eres, como tu padre, bonito, bonito, mi cielo. Mamá, música. Ah, sí, me cayó. Vamos. And we have the pleasure to present to you, speciale for you, I give you on the dogophone, I give you Roberto! Play for you an old Swedish song, speciale for dogophone. It's called the Alley Catty. Si, prissimo. Roberto! Thank you, Fatso. Alley Catty. And
Now, ladies and gentlemen, for the very first time in the history of entertainment, we are going to do a melody from the very successful musicale Cats. Scusi, Luigi, scusi. Il poso. And we are going to do the melody Memory. Sì, sì, sì. And we are going to do this melody on four electrical drinks. Oh, sorry. What are you doing, Fats? Huh? Backing me up? We are going to do it on four electrical drills. På svenska, tira borrmaskinen. Okay, are you ready? Sì, sì, pronto, pronto. A one. A two. A three. A four. A five. Ladies and gentlemen, silenzio. Memory. Sì, sì. Legato andato. Sagt för här strax just nu börjar kvällens andra akt. Lek går på stigen som går till livet som kommer i munnen. Där ska vi dansa, där ska vi skoja. Och det här kampen, ännu en tid. Vi står för sången och för musiken. Och ni ska dansa så där vi kan. Och du ger inte den nya tanken. Så ta och chansa med någon. Vi går på stigen som går till livet. Och vi ska dit och ta oss en dram. Det klirrar muntet ut i vår väska. När vi i solen går stigen fram. Du gamle evet, vi är på väg nu. Det var ett tag sedan vi såg varann. Men vi har med oss just det du gillar. Så vi kan festa allt vad vi kan. Tack så mycket.